Gamers! Och välkomna hit till Gamers, ja. Med mig, Rambo heter jag. Och min kompanjon Libbet. Som är jättetrött. Ja, för fan, jag har hela lungorna för med gips och så också. Så det är... Idag ska vi spela Minecraft. Men vad ska vi göra i dagens video? Jag håller på att ställa in alarm här, det är därför jag står stilla. Jag har inte en aning vad vi ska hitta på. Vilken bred göteborgska du pratar, lille gubben. Jajamensan, det är ju goa gubbar överallt, vad som brann upp precis. Nej, de brinner fortfarande, de är här. Knö dig, flö dig, allt det här. Jävla idioter, de dör ju bara. Så blir det när man jobbar med asbest. Vad är det? Åh, jobbar du med asbest? Nej, jag menar de som brann upp här precis. Jag blev lite rädd där, du får inte jobba med asbest. Nej, det heter asbest. Asbest, asbest, någonting. Ah, nu är det, har jag någon som jobbar med asbest. Där. Nej, men grek, en riktig knegargrek. En knegargrek. Nej, men jag ska in på ett på en kåk snart som är fylld av asbest, så då måste jag rensa den först. Du ska dit och jobba. Oh. Trevlands, trevlands. Ska renovera hela skiten. Hela mojängen, så att säga. Jajamän. Men vad ska vi göra? Jag har inte kommit på någonting. Vi bygger någonting här. Här bygger vi någonting. Här. Vi kan bygga första... Hamnkontoret. Hitta. Hamnkontoret som tittar ut över hamnen. Ja, men det kan ju inte ligga här. Du måste ligga på udden här borta. Fast vi måste tänka, vad gillar... Nej, vi inreder vårt altarhus. Varför har vi inte gjort det igen? Ja, jag vet inte. Men då gör vi det nu. Har du foodie? Vad sa du? Foodie på dig, eller? Foodie. Jag har foodie. Hur mycket vill du ha? Hallå. Här får du 7 bakade potatisarena. Jag har ju inte spelat på sen vi spelade in Minecraft senast. Inte jag heller. Jag har inte spelat på, alltså jag har spelat väldigt mycket Scrap Mechanics som jag snackade om i vloggvideon. Och där är det lite andra kontroller. Där stoppar du ut grejer med vänsterklick och tar bort dem med högerklick. Ja, så det blir lite så här. Så det blir omvänt. Och sen så får du upp inventoryn på genom att trycka på i. Ja, men det är egentligen Minecraft. Det är old school Minecraft. Det var så fram till 1. Det var någon gång i betan de ändrade det. Men jag minns att det var på i. Jag vet. Och vet varför de ändrade det? Ja. För alla ändrade så man öppnade inventoryt på i. Så de tänkte, ja men då kan du ju... Det kan ju stå default redan. Exakt. Men okay, det funkar inte på Scrap Mechanic, för att där hoppar man ju in i hus och sånt. Eller inte i hus, men i bilar. Vad gör vi? Vi ska bygga en bankett, typ. Ja, vi ska bygga så att man kan sitta och dricka mjöd här. Alltså, jag är så ful. Mitt skin är så ful. Jag vet. Ni får gärna hjälpa oss om ni vill. Det var någonting jag tänkte att vi skulle ha här. Till mjöden. Specifikt mjöden. Flowerpots. Ja, det går jag och fixar en massa. Och så vill jag ha spakar. Kan du ta med dig en logg eller något? Det kanske ligger här ute, kommer jag på. Vad ska du ha den till? Nej, det låg fan ingen logg där. Jag har asmycket logs. Ja, men jag behöver bara en. Till bordet. Alltså, jag vet inte hur mycket vi kommer behöva. Det kan hända att vi kommer behöva hacka mer trä under tiden. Jag måste nog sänka Minecraft-ljudet för att det är skithögt. Så. Nu kanske det blir för lågt. Alltså det är alltid så här, jag vet inte hur mycket ljud det är. Men... Det är osymmetriskt här, jag får panik. Nej! Och jag har ingen yxa på mig. Men jag har yxa. Kom till mig. Jo, visst jag lånade en yxa av dig. Så var det, ja. Den sitter på en vägg här. Jag tänkte, vad fan är min yxa? Den är här borta, det är jag. I'm pretty sure. Var är du? Och jag har inte kollat på någon annan YouTuber heller sen vi spelade in senast. Nej, varför inte? För jag har inte haft så mycket tid direkt. Nej, det kan jag ju förstå i och för sig. Men har du hunnit, eller inte hunnit, men kommer du hit och ta din lilla... Nej, du får ta med den. Jag slår med handen här så länge. Jaha. Det är inte så jävla lätt för mig. Så. Nej, jag vet. Du har det lite jobbigt. Ja, det är synd om dig.
Nu glömde jag lägga ur mina sticks i min kista. Jag hade kvar den i min inventory. Det är inte jättebra när man... Visst, jag pots skulle göra. Då måste man ha tegelstenar till, va? Jajamän. Har du tegelstenar? Nej, jag kan ändå att jag har lite clay. Men... Vi skulle ju kunna åka över till Ava och låna lite. Nej. Det går inte. Nej. Det går inte. Varför skulle inte det gå då? Nej, det går inte. Det är bara helt mot lagen. Jajamän. Jag menar ju att vi var ju ändå lite vikingafolk, så att vi kunde... Nu, alltså jag tappar bort mig. Jag skulle hämta din yxa och skulle hämta din pickaxe. Du kommer inte ihåg vilken pickaxe som var din. Vad hade du? Efficiency 4, Fortune 3. Jag hade en diamond pickaxe i alla fall. Ja, men du hade en Efficiency 4, Fortune 3 minns jag. Som jag fick låna som Fortune pickaxe, som du sa att jag skulle ha när jag gick och mina, för att då kunde jag få extra mycket. Har du en sån på dig? Ja. Det har jag. Är det en diamond eller? Den är diamond. Det var så länge sedan vi spelade, vi kommer inte ihåg det här. Nej. Åh, vad snyggt det var. Och så tänker jag att du behöver bara en... Där har du din Fortune pickaxe och här har du din diamond axe. Du kan få min andra Fortune pickaxe då, den använder jag aldrig. Tackar. Bara att du behöver reparera. Har vi det här inne? Vad sa du? Har vi... Nej, vi har ingen workbench inne. Den står utanför eller? Mm, exakt. Då tar jag och skojar bara, för att jag har redan allt jag behöver, varför tittar jag inte efter? Var kommer bordet att gå? Finns det någon plats där man inte behöver ha ett bord just? I mitten, alltså... Är det okej om vi inte har något bord här? Ja, jag har med mig massa logs. Ja, blä. Jag ska sätta en hel. Där ligger de. Var? Eller du får dem. Där är de. Varsågod, plocka upp dem. Ty. Nu behöver jag dock mer trä, varför... Gör så här mot mig. Mitt vatten är slut. Ja, det går inte bra nu. Och sommaren är slut. Sommaren har inte börjat. Sommaren är slut. Sommaren kommer att komma. Sommaren är slut. Det låter som en domedagsprofet. Sommaren är... har du någon snygg dörr eller någonting? Jag har en vanlig trädörr. Kan du ta med lite iron också, kanske? Från var? Från min kista, min värdekista, om du vet vart den är. Ja, det gör jag. Tror jag. Det kan jag göra. Men jag ska hacka ner ett stort träd först. Okej, men då går jag och hämtar det själv. Jag behöver en redstone torch också. Eller två stycken faktiskt. Varför säger du det till mig om du går och hämtar det själv? För att du skulle få någon uppgift av mig, men... Tack. För att jag nästan fick en uppgift av dig. Annars så går ju du bara och fiskar. Jag älskar att fiska. Det går så mycket fortare att hacka det här med diamond axe än vad du gjorde med så här handen eller iron axe. Min brorsa nu, vi spelar MC. Han är så här riktigt snål, vill spara på alla materials. Mm. Så han hackar alltid trä med handen. Är du seriös? Jag tror att han gör det, eller han gjorde det jättelänge i alla fall. Alltså... Airfish behöver ju skärpa sig för... Ja, det behöver. Fan, om han kommer ut på bygget senare när han ska bli rörläggare eller vad fan han ska bli. Då kan han ju inte bara, nej men jag tycker att jag står här och leder vattnet in i det andra röret. jag vill inte slösa på material. Det går ju en natte. Nej. Nu ska vi se, var har vi lite sådana där, har du, det har du säkert. Jävlar, man får ju 9 stycken, ja men då är det inga problem för fan. 9 stycken, vadå? Svampar. Svampaj. Eller vadå för svamp? Flugsvamp, nej. Okay. Jag har förresten sprungit runt och bonemilat massa, så det är därför det är så högt gräs runt våra hus, för att jag tyckte det var fint. Ja. Nu har jag massa trä. Nu har jag nästan en stack. Den där. Och den där. Och den. Och den. Och den. Och den. Och den. Och den där. Nej. Och den där. Oh. Vadå då? Sånt jävla meck, vet du. Åh, nej, jag byggde fel. Men nej! Jo! Tyvärr. Vad får jag för?
8 kronor. Alldeles för lite. Nej, det blir fel. Alltså det här går inte. Det här så, går inte. Nu ska vi se här. Perfekt. Den sitter där och sen tar vi och sätter en sån där. Nu håller jag på att prata med mig själv och du håller alltid på att prata med dig själv. Så du tycker det är lugnt, hej. Men kör du med Shaders fortfarande eller? Nej, nej, inte nu. Nej, det är ju... det var ett tag sedan. Alltså det jag tror inte Shaders finns till 1.9. Så att nej, nej, big no no, I don't do that, you know. Alright, alright, alright. Alright, alright, alright. Vad är du för... Men du! Ja. Man kan ju gärna göra så här. Hur är så här? Nu håller jag på att hacka bort den där med... Hacka hål. Hacka hål. Alltså jag vet inte hur jag ska bygga den här, men jag tänker väl att det blir bra. Så tar vi... Har du flowerpots nu eller? Nej. Ja, men det fixar vi väl. Det gör vi i sinom tid. Vi kan ju säkert låna av alla. Ja, och tittarna sela vad det är för... amount. Eller nej, alltså de kan ju nog föreställa sig hur det kommer se ut. Ja, det kommer ju komma en massa flowerpots. Men ska man sitta på utsidan eller på insidan? Oh, vilken snygg tron! Det var jättefin ju. Fast... jag gillar inte att det blocks egentligen, men det får vara så. Men vill du ha en dörr istället? Men det finns inga snygga dörrar. Jo men vad heter den? Birchdörren är ett snyggt. Alltså? Eller alltså, du har ju sett hur jag har gjort uppe i byggtjänst. Ja. Där hade jag ju 2 dörrar. Men jag tänker att om vi har ändå, om den här ändå ska täcka, om den här stolen ändå ska sitta här, så kan vi ta en spruce-dörr. Jag tror det kommer bli snyggt så här, kolla här. Att det kommer stå 2 armor stands här istället. Ah, creeper på väg in i huset! Vänta, jag creepar min bow. Alltså vi måste sätta facklor inne, för det är så mycket monster och grejer som kommer in hit. Det är vid den här byggnaden, för vi har inte satt facklor på taket ännu. På vilken? På den byggnaden vi är i. Nej, är det därför det kommer? Mm. Jaha. Och under de stora trädena. Nej men kör... Nej! Så fult! Jaha. Sätt ner de iron blocksen igen. Nu tänker jag på Morgon och Tobias. Jaha. Kolla, det där blev ju snyggt. Nej! Jo! Nu ser det ju fattigt ut. Okej då, förlåt. Ta bort den och sätt dit de 2 igen. Jag ska springa och hämta en grej. Ska vi inte göra guldblock istället då? Nej. Okay. För vikingar. Nej. De bor ju mycket så här. Jag är nere i en guldgruva nu. Är du nere i guldgruvan? Nej, men vikingar var såna att de var mycket nere i en guldgruva och... hade sig. Exakt. Det känns som att det kommer komma rätt mycket mobs och banka på oss från alla håll som finns. Så att jag är lite så här orolig för tillfället. För att jag sitter på 2 creepers och ett skelett. Och ja, men spring och lägg dig då. Jag går och närnar. Jag tänker så här, har du någon typ guldrustning av någon slag? Jag har en golden chestplate. Det har du. Jag tror jag har guld i min värdekista. Ja, men har du mycket så har du till ett helt set liksom. Det kan vara. Jag har 14 guld. Så vi behöver 7 stycken till... Alltså, kan vi glömma skor så har jag nog det. Ja, men vi gör så här. Ska jag göra leg plates? Nej. Okej. Okay. Gör så här att... du gör ett guldhead. Uh-huh. Det är ju som en krona typ. Eller 2 stycken guldhead. Så gör vi resten i iron. Mm-hmm. Eller har du mycket läder? Det kan jag ha. Jag har ju läder. Jag har läderrustningar och ironrustningar i mitt hus. Jag vet inte om det är läder eller om det är iron. Jo, det är hälften läder, hälften iron. Eller det är egentligen en ironrustning och en läderrustning, men jag har satt dem på olika sätt för att det ska se lite varierat ut. Okej. Okay. Ah, men du, din lilla banan!
Jag sprang och så var det en creeper precis vid mitt hus. Alltså, är det någonting som har hänt? Eller för det känns att du spanar sjukt mycket mer creepers nu. Nej, men det är ju om vi stannar vid ett och samma ställe hela tiden så ökar ju... Jo, men det känns ju som att det har blivit as mycket mer sedan 1.9. Nej. Jo. Det du tycker jag. Du bara. Jaha, okej då. Men jag tänkte såhär, vi behöver en item frame också. Det har jag inte på mig just nu. Jag plockar delar från mitt hus nu som inte jag använder. Vad då för delar? Ja, men typ ett armor stand. Jag hade ett extra stående i huset som jag inte använder. Ja, smart. Det är typ jag också. Så en item frame här som är tom. Har du någon skylt med dig eller på dig eller så? Eller jag kan göra skyltar. Det är lugnt. Lunch, polar. Nej, jag har inte en enda skylt. Okej, okay. Jag löser det. Nej, jag tror det här kan bli jävligt snyggt om man kör med det texture packet. Jag kör med just nu. Vad kör du med för texture pack? Jag kör ju... Jag kommer inte ihåg vad det heter, men det är jävligt snyggt. Men kan man inte göra så här att man kan ta ett texture pack och så kan man göra om vissa grejer i det? Jo då. Eller är det olagligt? Eller då? Nej, men det är ju så jag gör. Jag har bara laddat ner... Egentligen från början så bara tog jag ett jul texture pack och bara målade om allting. Okej. Så det tog sjukt mycket tid att göra det. Nu gick vår timer för 16 minuter. Men vi gör klart det här sista som jag har en liten idé på hur det kommer vara. Mm-hmm. Du hade inte så mycket läder nu. Nej, inte just för tillfället. Nu har jag satt lite skyltar. Tyckte det var fint. Så jag tycker det är fint. Vad sa du? Ja. Men ska han sitta där uppe och äta själv? Eller ska han äta med de andra runt bordet? Eller? Nej, men han sitter ju där uppe själv. Det är han som slår käppen i backen. Och... Ja, så det är inte en bankettsal utan en rådsal snarare. Nej, men det var ju typ så det såg ut att liksom kungen eller hövdingen eller så satt lite längre bort än alla andra på en liten lyxigare stol liksom. Det vet du. Så var det ju ändå. Jag hade tyckt det var skitcoolt, men det är jätteonödigt om vi gör det. Men jag har hackat upp ett hål i marken nu. Jag hade tyckt det var ascoolt om vi kunde ha en öppen eld där, men det kommer bara sluta med att hela huset brinner ner om jag har lärt mig från mina tidigare misstag, så att säga. Det kommer ju brinna ner, garanterat. I alla fall om jag får, göra det. Ja, du har guldhatten på dig. Ja, det råkar bli så. Skelettus Rexus. Hur kom han in hit? Nej, säg inte Rexus. Inte bra. Rexus betyder kung på latin. Eller Rex kanske betyder kung. Men det är något sånt här. Så det låter som att du säger kung då. Det vill vi ju inte. Han är inte kung, eller? Nej. Vad tycker du om mina öltunnor? Eller mjölktunnor? Vänta lite. Nu pratar Alex mamma. Ni förstår, Alex fan är lite speciell. Du tänkte inte snacka skit om mig där, va? Nej, jag gjorde inte det. Hallå, vad tycker du om mina mjödtunnor här? Härligt. Ja, du satte, jag tänkte oavsiktigt hade varit med lapis där. Men det var rätt snyggt. Sen skulle vi ha redstone block här också runt. Typ redstone här, här och här i en ram av guldblock. Det hade varit skitsnyggt ju. Men har du så mycket guld? Nej, jag tycker det är bara snyggt med... Men nej, vänta, vi ska göra mönstret som är vår vikingastads. Ja, det ska vi göra. Jag har den bannern här. Jag kan fast jag vill inte att våran vikingastad ska ha ett svart mönster. Nej, okej, nej. Jag bara tog den för att jag hade en... För att jag hade den färgen. Ska vi göra en ny banner då? Vad sa du? Ska vi göra den samma fast blå och vit kanske? Ja, det kan vi. Det blir dock sjukt krångligt att göra, men det går. Alltså, då får jag åka över till Ava och fixa grejer. Ja, men det finns en sån här generator som hjälper också på internet. Ja, jo, jag vet ju hur jag ska göra den. Men jag måste åka över till Ava för att hämta grejerna till den.
Nu behöver vi bara iron shit. Har vi den i gruvan tror du? Iron shit? Ja. Ja, det har vi säkert. Vad menar du med det? Alltså iron som, eller, alltså iron som har bajsat. Ja. Vad menas med det då? Finns det något specifikt? Nej, vad har du gjort här? Var då någonstans? Eller är det Ava som har jävlat med oss den här första aprilskämten då? Vad är det för någonting? Han har gjort sönder vår railroad. Nej, det skulle inte Ava göra. Han skulle snarare typ bygga in våra hus i bomull eller någonting. Känns det som, om jag känner honom nummer ett. Det låter lite mer som Ava faktiskt. Nya tittare, kolla in Ava på Avstudios va? Jajamensan. Hans kanal kanske finns i beskrivningen också. Det är det säkert. Det är hans kanal som är. Förresten Ava, om du tittar på det här, det gör du säkert. Men jag såg din aprilvideo, den var rolig faktiskt. Eller jag tyckte det var intressant. Det hade ju kommit någon slags, vänta, undrar om jag kan bli. Nej, jag vill inte ändra game mode och kolla nu, men för det var så himla, det var alltså, det var ett par glasögon typ, så när man tog på sig dem och man tittade ner så var det en 3D-modell över över världen man befann sig i. Alltså det var skitcoolt. Du får kolla på hans video om det sen. Ja, det får jag. Ja, det får. Nej, du. Vad gjorde jag nu? Eller jag typ en katt. Nej, jag ska ju göra dubbletter, kommer jag på, så det gör inget. Nidrans, jag behöver cauldrons. Men jag är på väg till dig nu, så jag slutar där. Sen. Och sen får vi fixa det där till nästa video. Det får vi göra. Men jag löser det. Jag kirrar igen. Enna sova. Enna sova, enna dova. Köpa en katt och äta gatuklova. Fläskfilé. Fläskfilé, gatt. Ja, det är det faktiskt. Det händer att jag äter det ibland. Jag diggar det starkt som fan. Jag tycker ändå att voice crack. Jag tycker voice ändå att jag tycker ändå att vår ö börjar ta sig. Ja fan. Det börjar bli fin. Börjar bli fin detta. Och nu skjuter skeletten på mig. Så jag har gjort ett lite för sent aprilskämt, men det ska jag ändå. Var då någonstans? Säg inte. Är det i mitt hus? Kanske. Det är på min kista med pilar, jag lovar. Du tog bort en item frame. Nej, du öppnade en item frame. Var det så var ett prank? Nej. Vad gör du? Ja, vad är det jag har gjort för något? Får ju gå in och kolla. Nej, men nej! Jag ska lätt köra med det. Här kommer det spana så mycket villagers. Skojar du eller? Vi måste göra ett sånt här dörrrum sen, men bara oss. Ja, det var faktiskt ett bra skönt. Det var det faktiskt, eller hur? Jag tyckte det var roligt. Ah, ja, men ska vi avsluta i sovhallen och kolla, det är krepars uppe på taket, det ska. Krepars? Alltså jag måste verkligen gå och kasta ur allt jag har i mina fickor för att jag får inte plats på det. Bort med den. Den ska inte vara där, men skitsamma, nu springer jag upp och hämtar mina sista grejer sen. Får jag sluta där? Hej! Så, vad är det?
Vad är vi? Kalas, Klas... Mjören. Mjören, ja. Jaha, ja. Och jag är hos dig om 3, 2, 1. Hej. Wow. Det här kanske inte blir så snyggt. Att den är sned, menar du? Vad sa du? Att den är sned, menar du? Så nej, nej, nej. Utan detta kanske inte blir så snyggt med default texture pack. Men jag har tagit en screenshot. Som... Ja, visst. Som du ska visa upp. Hur kommer det sig att du kan springa undan alla mina pilar? Okej, jag har ett halvt hjärta, sluta nu. Okej, förlåt. Var är du? Nej, aj, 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 jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö på riktigt. Jag vill inte dö, jag har 29 levlar. Jag vill inte. Skjut mig inte en gång till för då dör jag. Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att gilla och subskribera. Dela med din... Med din mjöd. Med din mjöd, precis. Med din mjöd. Ja, svensk. Jag som lät mig att lösa. Johan, jag ser en till grej. Vadå? Det här är riktigt okej. Så. Okej. Okay. Och så har vi en hemlig ingång här då till vår lilla... Vår lilla hemliga där vi kan enchanta. Men vi måste sätta... Vi måste sätta bokhyllor. Vi ska sätta bokhyllor här. Här, över spisen, för spisen ska inte ens vara kvar, här. Nej. Och här. Och sen tänker jag att vi sätter det i golvet, för det gäller, ja, va? Det tror jag. Ja. Ha det bra! Ja. Ät upp majonnäsen. Ja, betyg. Hej då.